Ja, Kim, du har hustat ut nu efter finalbeten kvitterats ut. Vad tänker du 2 minuter in i andra halvlek när ni precis hade tappat ytterligare 2 bollar? Nej, det var mer att man grämde sig över att det var ett jävligt dåligt inspel precis där och då och de fick en kontring på det. Ja. Men någonstans så försöker man hålla huvudet högt och försöker någonstans säga att det är någon tid kvar. Jag måste ändå säga att moralen i laget är det sista som någonstans försvinner. Så att idag kämpar vi en seger och sen hur vi vinner det vet jag inte riktigt. Men vi vinner och lite ofattbart. Inom handboll pratar man mycket om energi, att det betyder så mycket både i laget och från läktaren och så vidare idag. Idag var väl något praktexempel på det, nästan en internationell feeling här i arenan. Skulle du kunna hålla med om det? Absolut. Så det är en annan intervju här innan att det är lite, ibland blir lite begravningsstämning i handbollsligan. Nu i slutspel tycker jag det har växt och det lever upp till där. Ja, men det blir lite vinna eller försvinna känsla och jag menar idag nästan fullsatt Ystad Arena och man märker att det börjar koka här inne och någonstans bjuder vi på dramatik och de växer och man märker liksom hur det börjar och det börjar liksom att skrika så folk börjar tro på det och vi tror på det och någonstans efter att när det bara blir en förlösande känsla så är det ju helt fantastiskt. För din egen del, du börjar bli 40 nu, du har åkt omkring och under dig borta, Aranäs och sånt skit. Och nu när det står final på spel, hur mycket mer tänder du till? Hur mycket blir du Kim Andersson såna här gånger? Ja, men jag vill ju väldigt mycket, men någonstans har jag haft väldigt svårt att hitta rätt i de här matcherna. CVHV är ju ett väldigt bra lag och man vill ju väldigt mycket och vill gärna hjälpa till och så här och skyttet har väl inte riktigt varit där så här som man har tänkt. Men samtidigt är jag väldigt glad efter operationen så gavs man väl inte jättemånga procent eller förhoppningar om att det skulle bli så bra som det har blivit. Och någonstans kan jag ändå vara med och spela och det känner jag väldigt tacksam för. Sen är det mycket som kan bli bättre, absolut. Men nu har man ju chansen att slippa ett par dagar till nästa match. Så att det är klart, det är det här man lever för. Det är det här som är sporten, det är det här som är passionen. Mm. Vissa spelare när de får sin start som du fick i den här matchen, kanske också i förra, man viker ner sig, sitter på bänken och deppar lite grann och tänker på kanske vad de ska äta till middag ikväll. Det känns som att ju sämre starter du får, desto bättre andra halvlekar gör du. Jag vet inte. Du har den förmågan på något sätt som kanske inte 25-åringar har. Kanske, om det är det de kallar erfarenhet, att man inte, det hjälper inte att gå och dö någonstans. Man har varmat från i 60 minuter och så länge man är på planen kan man försöka liksom och bidra med det man kan och man kan inte göra mål idag men någon passning gör man väl så att någon annan kan göra ett mål och så att man får se de små grejerna och försöka hjälpa till på det sättet man kan när inte det primära fungerar kanske som man vill. Du, slutspelsskägg har ni börjat odla också internt i laget. Vad tycker din fru om det där skägget? Nej, jag tror inte. Hon klagar inte. Det är nu jag själv som klagar. Jag är ju ingen... Jag är ingen skäggmänniska. Det är som en fullår och så här. Så att jag hade haft Julius fulla skägg så hade det kan varit en annan sak. Men när man inte har så mycket ansiktsbehåring så är det rätt tråkigt. Men nej, det är bara gilla läget. Som sagt, inte ens när man är 40 får man bestämma om man ska se ut. Nej, det är skit. Lycka till nu. Tack så mycket.